Jag tänker visa dig ett par trick i Silhouette Studio 4. Dels hur jag har gjort för att lägga texten i en cirkel så här så att jag får läsriktningen rätt både där uppe och där nere. Och dels hur jag har gjort för att lägga en bord med hjärtan runt kanten. Vill du se det? Okej, häng med så hoppar vi in i ett nytt dokument. Här har vi ett nästan tomt dokument. Det enda jag har lagt till är de två hjärtan som jag kommer att behöva och de två texter som jag kommer att behöva. Innan jag börjar så vill jag ha lite bättre stödlinjer att utgå ifrån. Så jag tar och öppnar sidinställningarna. Och sen så går jag till fliken för inställningar för matta. Och här tar jag faktiskt och döljer mattans egna linjer. Och sen går jag över till fliken för rutnät. Och så slår jag på att jag vill visa rutnät. Och du ser att då får jag mycket fler stödlinjer här. Och det kommer jag ha nytta av när jag ska placera texten. Sen tar jag och zoomar in en bit så jag ser vad jag gör. Till att börja med vill jag rita upp en cirkel som jag kan lägga texten på. Och då tar jag och väljer ellipsverktyget. Och sen håller jag shift nedtryckt och så ritar jag och drar precis från ett hörn där mina stödlinjer möter varandra. Och sen över ett jämnt antal med stödlinjer. Och sen släpper jag. För det jag vill är att ha linjer som korsar här precis i mitten. Och sen vill jag naturligtvis ha en massa stödlinjer här också. Och sen tar jag den första texten, drar in den på sidan. Och så dubbelklickar jag på texten och då får jag det här handtaget som gör att jag kan fästa texten mot en bana. Och jag drar ner texten till cirkeln och när jag närmar mig cirkeln så kommer den att fastna på cirkeln. Så. Och sen tar jag den andra texten, drar in den och dubbelklickar på den. Och nu måste jag få den att fästa på insidan av cirkeln för att läsriktningen ska bli rätt. Och det tycker jag går lättast om man börjar här någonstans. Rätt så långt till höger i cirkeln. Och så drar jag den försiktigt. Tills den hamnar ungefär där jag vill ha den. Men om du tittar på min text nu så ser du att den här texten ligger utanpå cirkeln. Och den här texten ligger inuti cirkeln. Och det behöver jag göra någonting åt. Och då skulle jag vilja att all texten skärs av cirkeln istället. Och då behöver jag hitta inställningshandtagen för texten. Och här hade jag lite tur att det ligger precis bredvid texten. Så jag drar i det här handtaget. Och så tar jag sikte efter G-et och E-et som har tvärlinjer på det här viset. Och släpper så att jag ungefär ser att cirkeln skär rakt igenom. Sen tar jag den övre texten och dubbelklickar på den. Och letar efter handtaget. Och här tror jag att det har hamnat utanför ytan. För det gör de ibland. Här uppe var mitt handtag. Och jag vet inte varför de lägger sig så långt ifrån texten ibland. Så drar jag i det. Så att även den texten ligger på cirkeln. Sen skulle jag kunna ta och zooma in lite så jag ser vad jag gör. Och då tycker jag att det här nya verktyget är väldigt bra. Där jag klickar på det och sen så ritar jag över formen så zoomar jag in exakt den formen som jag vill se. Om du tittar på mina texter nu så ser du att avståndet ser ganska olika ut mellan bokstäverna uppe och nere. Och till viss del så beror det på att jag la den här texten lite längre ner i relation till texten än denna. Det är rätt svårt att få dem på exakt rätt plats. Men till viss del är det också en slags synvilla som beror på att texten ser helt enkelt annorlunda ut ifall den böjer sig utåt eller inåt. Men det här kan jag justera genom att gå in i textverktyget. Så nu tar jag pilen och markerar min text. Och så öppnar jag textverktyget. Och sen så ökar jag teckenavståndet. Och jag tror att jag tar och ökar rätt så rejält. För jag tycker det är ganska snyggt när text på en cirkel är lite spärrad. Jag väljer 125 på den texten. Och så något mindre då på den nedre. Kanske 115. Det skulle kunna bli bra. Det som händer när jag ändrar spärrningen på texten är att den flyttar sig lite i sidled. Så att jag behöver igen dubbelklicka på min text och ta tag i markören. För att nu placera den jättenoga exakt där jag vill ha den. Och det är nu jag har väldigt stor nytta av de här stödlinjerna. För att se så att texten hamnar rätt i förhållande till en stödlinje. Och så tar jag den här texten och drar i den. När jag är helt nöjd med min text så väljer jag att konvertera den till en bana. Och i och med att jag konverterar den till en bana så görs den om till former. Och därefter så går det inte att ändra texten mera. Så jag tar och markerar texten
Och sen väljer jag objekt, konvertera till bana. Och så gör jag samma sak med den nedre texten. Objekt och konvertera till bana. Jag har märkt till att cirkeln i bakgrunden blev röd. Och det beror på att texten släppte från cirkeln. Så nu när texten inte hålls kvar av cirkeln längre så tycker jag det är praktiskt att gruppera texten. Så att den fortfarande håller ihop även om jag skulle göra andra saker sen. Så jag tar och markerar den övre texten och den nedre texten. Och då håller jag shift nedtryckt för att kunna markera bägge. Och sen så tar jag och väljer objektgrupp för att gruppera dem. Så nu sitter de här två texterna ihop med varandra. Nu ska jag ta och zooma ut lite grann så jag ser vad jag gör med hjärtarna. För nu skulle jag vilja lägga hjärtan runt kanten här. Och då vill jag använda den här cirkeln en gång till. Om jag håller allt på tangentbordet nere och drar i ett hörn på cirkeln. Så förändras cirkelns storlek med utgångspunkt från mitten. Det vill säga då förändras den inte i relation till texten. Utan den kommer att vara precis centrerad till texten fortfarande. När jag är nöjd så släpper jag både allt och muspekaren. Och sen kommer det här tricket som då är nytt i Silhouette Studio 4 som jag tycker är väldigt roligt. Jag går till replikera fönstret och sen väljer jag den här fliken. Och markerar mitt hjärta och så väljer jag visa grepphandtag. Och ser du att då fick jag ett handtag som lite grann liknade det jag hade i texten. Så jag nu kan dra till cirkeln. Och så fort jag kommer i närheten av cirkeln eller en annan bana så kommer det här att upprepas runt banan. Och jag kan välja hur mycket det ska upprepas här nere genom att klicka på pil upp eller pil ner. Jag kan om jag vill ändra i vilken riktning det ska upprepas genom att dra här i vinkeln. Och om jag tycker att jag vill ha cirkeln lite större nu så kan jag ta tag i cirkeln, hålla allt nere. Och dra ut en liten bit till. Och så följer alla hjärtarna med. När jag känner mig nöjd så markerar jag något av hjärtarna. Och sen väljer jag släpp kopior. För att hjärtarna ska lossna från cirkeln. I och med att alla hjärtarna nu är grupperade. Så kan jag ta och välja objektgrupp. Så har jag dem räddade som en grupp. Och sen kan jag markera cirkeln. Och trycka delete på tangentbordet för att ta bort den. Och slutligen så tar jag och drar in mitt stora hjärta. Och placerar det där jag vill ha det. Och så skulle jag ju också kunna gå in här och på sidinställningarna och slå av rutnätet. Och kanske till och med slå på mattans eget rutnät igen. Sådär ja, klart för att skära ut.